Det här är ett skepp kommer lastat, en podd från Piratpartiet där vi har för avsikt att diskutera politik och samhälle utifrån ett piratperspektiv. Jag heter Henrik Passmark och är partiets vicepartiledare. Och vi har också med oss Mattias Rubensson, vår partisekreterare. Hej, hej. Så idag har vi beslutat att avhandla ämnena olagliga cookie-notiser och hur det egentligen tar vägen med EUs nya upphovsrättsdirektiv. Mm. Ska vi då börja med cookie-notiserna? Ja, det kanske är vettigast. Så vad som har hänt egentligen här, bakgrunden, är att ett gäng brittiska forskare, tillsammans med några via MIT tror jag, har skrapat de 10 000 mest populära webbsidorna i Storbritannien för att se vad de har för samtyckes-pop-ups. Oftast gäller ju det olika former av spårningscookies. Ni vet de här rutorna som dyker upp som säger, godkänner du till att vi övervakar dig totalt överallt, alltid? Gud vad jag skulle gilla en plugin som sa nej på det automatiskt. Det finns faktiskt en bra, samma forskare har utvecklat en sån. Oh, really? De gjorde en sån som man kan ställa in liksom vad man själv tycker är rimligt och så. Ja, ja, okej. Okay. Jag har ju kört uBlock Origin och uBlock Matrix annars. Men de är inte så lättanvända. Eller uBlock Origin är lättanvänd, men uBlock Matrix är inte lättanvänd och aviserar sig inte att vara det heller. Nej, precis. Det jag har försökt men tröttnade. Ja. Ja, det är det som händer, för man måste pilla så jävligt mycket med den själv. Så till slut orkar man inte. Ja. Consentmatic heter den. Consentomatic. Ja. Fantastiskt namn. Ja, visst är det. De här forskarna har då skrapat 10 000 webbplatser för att se hur de hanterar samtyckes pop-ups för cookies. Och deras största då, finding är ju att 82% av dem använder någon form av samtyckeshantering som inte är laglig enligt GDPR. På vilket sätt är inte laglig? Jo, och det är på ett par olika sätt. Ett sätt är att de har förfyllt i på ett sätt. Det är ju jättevanligt. Ja, de har förfyllt i att man går med på att bli spårad på massa sätt. Och det är ju inte lagligt eftersom GDPR kräver aktivt samtycke. Dock har jag sett ganska många som också förfyller i att man inte går med. Fast det är, alltså de är färre. Och bara det är ett problem. Jo, jag har också sett några. Och jag hade ju gärna sett fler. Ja. Sen så är det ju vissa som helt enkelt inte berättar om all spårning de gör. Så att du kanske klickar liksom jag samtycker. Och genom att göra det så har du samtyckt till mer än vad du fick reda på att du har samtyckt till. Ja. En tredje grej är ju då att de till exempel använder implicit samtycke. Så att det står typ, genom att fortsätta använda den här webbplatsen samtycker du till att. Och det är ju inte heller lagligt. Nej. Alltså det är ju lagligt att samtycka till vissa saker, men inte till personuppgiftshantering på det sättet. Nej. Och sen så handlar det ju då, en väldigt stor del av sidorna har ingen jag tackar nej till alla spårningscookies-knapp. Nej, nej. Utan de kör så här att du kan tacka ja till alla eller tacka nej till de individuella. Ja. Vilket ju gör det svårare att tacka nej än att tacka ja, vilket också är olagligt. Och det var en majoritet av sidorna som hade gjort så. Sen gör rätt många sidor så att de flyttar tacka nej-knapparna så att de ligger fler lager in än tacka ja-knapparna. Så att det är bara ett klick för att tacka ja, men det kanske är 4 klick för att tacka nej. Ja. Vilket ju pushar människor till att tacka ja, ja även om de egentligen vill. Ja, det är en nudge i fel riktning. Exakt. Så det är mycket sån nudging då som de har gått igenom. Eller dark patterns, som det kallas också. Vad betyder dark patterns? Alltså egentligen är det väl bara ett samlingsnamn för olika metoder att nudga genom hur man utformar ett gränssnitt. Mm. Så att till exempel då göra jag tackar ja-knappen blå och jag tackar nej-knappen grå. Det är ju ett dark pattern då som får folk att tacka ja. Ah, ja, egentligen negativ nudging. Ja, exakt. Och nudging är ju ett bredare begrepp som inbegriper olika ekonomiska incitament och sånt. Ja, och som ofta förutsätter att du inte liksom, alltså du ska inte du ska inte vad heter åka på någon direkt nackdel av att inte göra så heller, är viktigt. Nej, just det. De har provat också då att injicera andra cookie-kontroller istället för de som redan är på hemsidorna. Och en sak de provade var på de sidor som faktiskt har en jag tackar nej-knapp direkt. Om man tar bort den
så ökar antalet människor som samtycker med ungefär 22%. Oj. Men om man gör tvärtom, om man gör så att man lägger in möjligheten att inte samtycka på en sida som inte har det, då faller samtycket med 20%. Så att 20% tackar nej som inte gör det om man, alltså enkelt uttryckt, om man gör det svårt att tacka nej så är det 20% som gör det egentligen mot sin vilja. Ja, det är 20% av dem som man lyckas flytta på genom den tekniken. Det kan ju fler som tackar ja mot sin vilja, men det är svårare att påverka dem, så att säga. Ja, frågan är vi ändå inne på ämnet. Tackar du själv någonsin ja till cookiespårning? Nej. Nej. Gör du det? Jag har tackat ja till några first party cookies på små sidor som jag vet, som jag faktiskt gillar. Oftast är det personers individuella bloggar eller liknande. Förstepartscookies har jag tackat ja till någonstans här och var. Men jag tackar aldrig ja om det är någon som, du vet, om det kommer en pop-up som säger vi visst att du samtycker till att vi övervakar dig, då tycker jag aldrig ja. Nej, nej, nej. Nej. Nej, men jag tänker för att det finns till exempel en blogg som jag tittar på ganska mycket som jag tycker är trevlig. Och där jag vet att den lever på annonsen. Så där brukar jag brukar åtminstone stänga av blocker där. Jo, det är ju en annan grej man kan göra också. Men oftast för att jag ska göra det så ska det vara någon liten aktör som jag vet får någon slags fördel av det. Men det är svårt att få mig att göra det. Ja, jag är till exempel, jag skickar användningsstatistik till KDE över hur jag använder det. KDE är ett jävligt trevligt desktop faktiskt. Precis. Jo, men det är lite så. Alltså, det är ju på ett sätt också en del av open source och community-modellen. Att man så att säga, att det är bra om man bidrar till utvecklingen. Ja, men precis. De ger mig någonting, jag ger något tillbaka. Ja, och sen om det sker automatiserat eller inte. Det spelar ingen roll, men det viktiga är att jag måste liksom aktivt kunna tacka ja och säga att det här vill jag. Och det ska vara defaulten, inte att jag måste opta ut. Ja, precis. Och det är väl egentligen GDPR ganska tydligt med. Oh ja, verkligen. Och det är ju det som är problemet med de här sidorna som till exempel säger ja, men genom att fortsätta scrolla så godkänner du. Så då ska vi tipsa om ett browsertillägg som man kan använda för att slippa alla de här pop-upsen och svara allihop med nej tack, jag vill inte bli övervakad. Och den heter då Consent-O-Matic. Finns det i Firefox och Chrome och så. Den är Ja. gjord av samma forskarlag som gjort den här studien. Trevligt, det ska vi undersöka. Ja. Midas Nowens, tror jag huvudforskaren hette. Okej. Och från Århus universitet. Okay. All right. Japp, då lägger vi det på minnet. Ja. Sen nu påpekar ju de att det här är ett problem att 82% av sidor kan vara olagliga på det här sättet. Och många av dem har sitt samtyckessystem hanterat av stora leverantörer och sådana consent management-plattformar. Och trots det, de kan vara en sån situation utan att tillsynsmyndigheterna gör någonting. Ja, men det där har ju jag ofta sagt i relation till svenska Datainspektionen och jag tycker de har varit ganska tydliga med det. Att de måste prioritera hårt för de har inte de resurser som krävs för att göra sitt jobb på bred front. Nej. Och det är de ju knappast ensamma om. Och det kan man ju tycka är en väldigt stor svaghet i GDPR. Att den lägger väldigt mycket ansvar på enskilda länders datatillsynsmyndigheter. Men om olika regeringar eller andra aktörer ogillar det, då kan de ju bara låta bli att betala för det och så blir det inte gjort liksom. Ja, som på Irland, där man inte har fällt någon för brott mot GDPR. Och det är ju rätt tydligt varför det är så på Irland. Hur tänker du då? Det här känner nog inte jag till. På Irland, nästan alla stora teknikföretag och övervakningsföretag har sina kontor på Irland, för att Irland har väldigt låg skattesats. Ja, det är ju för sig känt. Så Irland, Luxemburg har inte rapporterat, har inte dömt någon. Ja, där är ju Sverige i alla fall bättre. Vi har i alla fall dömt några. Sen vet jag inte riktigt hur pass tunga de fallen egentligen var. Ja, men det är åtminstone någonting. Ja, är det inte så i våran kontext att rätt många av de fallen rör offentlig sektor?
Det kan mycket väl vara. Jag har faktiskt inte koll på vilka som har fällts. Jag har inte helt koll heller. Men faktum kvarstår att alltså, offentlig sektor samlar in väldigt mycket information om, oh ja, om svenskar. Rätt eller fel, det kan man ju naturligtvis diskutera. Men det är så. Mm. Yes. Ska vi diskutera lite artikel 13-17? Ja, och där får du nog dra ganska mycket, känner jag. För jag har inte hängt med i svängarna riktigt där. Det jag däremot har snappat upp är ju det att när vi brukar ju kallas för, ibland, och ibland kalla oss själva lite vemodigt, vad var det vi sa, partiet? Därför att ofta när vi varnar för att någonting skulle kunna gå dåligt så tar det några år och sen blir det precis så som vi har varnat för att det skulle kunna bli. Och detta tycks ju ha hänt i stor utsträckning nu igen. Mm. Inte minst i och med då att de här teknikföretagen som nu ska implementera de här filtren och även de då som säljer filtren har då erkänt att vi har inga filter som klarar av att göra det här automatiskt på ett bra sätt. Och framförallt inte ta hänsyn till kontexter. Vilket var precis det vi varnade för i flera månader. Ja, år. Ja, år till och med. Ja. Så, vad var det vi sa? Exakt, vad var det vi sa? Mm. Vad vet du om den tyska implementationen? Jag vet att du kikade lite på den. Tyskland har ju gått ut nu med hur de tänker implementera upphovsrättsdirektivet på alla punkter utom den punkten som gäller filter. Ja. Yeah. Så de har ju till exempel gått ut och sagt gällande då det som heter artikel 11 tidigare. Länkskatten. Ja, att man ska i framtiden endast få lov att kopiera bilder från nyhetsmedier som är 128 gånger 128 pixlar. För skala så är det alltså mindre än en lillfingernagel på en modern, ja, telefon. Jo. Och giffar får max vara 3 sekunder. Okej. Ja. Det känns mest som att det kommer bli utlöst skrattretande. Ja, verkligen. Det är precis vad det kommer bli. Men vad gäller artikel 13 så, 17, så det som har hänt nu under vintern i december och januari är att man har haft sådana här stakeholder dialogues med EU-kommissionen. Så man samlar en massa parter, framförallt handlar ju det om de stora teknikplattformarna och upphovsrättsindustrin. Och så snackar man lite om, jaha, men hur tycker vi att vi ska implementera den här lagen? Och då har man ju bjudit in då företag som erbjuder filter. Och det handlar ju framförallt om Google och deras Content ID, Facebook och deras Rights Manager. Och sen så då Audible Magic som är fristående. Det är de tre största filterleverantörerna. Ja. Men Audible Magic ägs alltså inte av Amazon? Nej, man kan tro det eftersom Amazon äger Audible. Ja. Men det är ett fristående företag så vitt jag kan bedöma. Var det inte de som hade erkänt att det här, att vi kan absolut, det finns ingen teknik som klarar av att göra det kontextuellt. Det måste göras av människor. Exakt. De säger, we do not represent that any technology can solve this problem. Mm. In an automated fashion. Men de är ju inte ens, Emma. Både Google och Facebook säger samma sak. Filter kan inte förstå kontext på det sätt som krävs av lagen. Om vi kräver automatiska censurfilter för att stoppa upphovsrättsintrång så kommer vi stoppa lagliga uppladdningar. Det finns ingen väg runt. Ah. Och det här blir ju då ännu värre när nästa stridsfråga under de här samtalen, vilket är, ja men, vad ska krävas för att någonting ska censureras? Var ska vi dra gränsen där? Och där har ju då bland annat en grupp som representerar tv-företag. Deras förslag var att om en plattform identifierar deras logga i en uppladdning så ska den tas bort. Ja, just det, i och med att de lägger loggan i hörnet, ja. Ja, precis. Det var enkelt. Det är ju helt absurt. Ja. Och Twitch föreslog, de hade ett exempel som de tog upp. Att om man har en stream med orden Barcelona och Liverpool, ja, så ska det censureras ifall det går en tv-sänd fotbollsmatch mellan Barcelona och Liverpool. Var det Twitch som hade det förslaget? Ja. Varför då? Jag antar att de vill liksom visa att de är villiga att samarbeta. Antagligen så handlar väl det här, om man ska vara lite krass, om att Twitch vill väl helt enkelt kunna få köpa in tv-sändningar och fotboll och liknande från producenterna i framtiden. Ja. Skulle jag gissa. Ja, så kan det vara. Twitch ägs ju av Amazon. Mm. Så det ser ju inte jätteljust ut i de här förhandlingarna just nu.
Nej, och tittar man på den franska implementationen så blir man väl ännu mer mörkrädd. Ja, i Frankrike har de ju gått ut hur de tänker göra och där har de ju bara accepterat den här situationen och konstaterar att ja, lagen kommer inkräkta på människors rättigheter och möjlighet att uttrycka sig på nätet. Och det skiter vi. Härligt. Det är fint. Ett föregångsland. Ja, nej, inte riktigt va. Nej. Det som är så sorgligt med det här är att det är ju inte så att det inte höjdes ganska många röster som sa att det här kommer bli dåligt. Nej, precis. Det kommer att bli, det här kommer hända, gör inte så här. Och ändå gjorde man så här. Och ännu värre är att man från de som föredrog den här lagförslaget ljög om detta. Medvetet eller omedvetet. Vem var det? Ja, men vi har ju till exempel då Axel Foss. Ja, men han visste ju fasen inte vad han gjorde. Ja, det kan man ju diskutera, det vet jag inte, men Jag tror inte att han, jag tror inte att han riktigt förstod vad han gjorde faktiskt. han sa ju i en intervju med en tysk tidning som heter Deutsche Welle, tror jag, DW, att det var lögner och desinformation, att det skulle finnas några filter och så vidare. Och sen sa han, om en plattform inte klarar av att nå upp till de här kraven, som är omöjliga då, det var inte det han sa, men de är omöjliga, då kanske inte de borde finnas. Ja. Nej, men jag vill mena att antingen så var han genuint illvillig, eller så förstod han inte riktigt vad han höll på med. Alltså, om man gör en välvillig tolkning av vad han gjorde, så tror jag att han kan ha haft en övertro på vad som är möjligt att göra. Och sen kanske inte brytt sig så mycket. Nej, jag tror det är det att han inte riktigt bryr sig. Ifall konsekvensen blir att nej, men vi måste stänga ner YouTube, då tror inte jag han bryr sig. Nej, det var ju en annan intervju där man egentligen konstaterade att han använde ju i stort sett inte internet. Nej, precis, så Alltså då är det ju inte så stor förlust. inte jämfört med vad en ung människa gör idag liksom. Nej, exakt. Och där har vi väl återigen det här problemet med age gap som vi pratade om i förra avsnittet och i relation till lagstiftning. Att den generation som har fattat det här beslutet, de är inte de faktiska stakeholders i de här konsekvenserna i särskilt stor utsträckning. Nej, just det. Där tycker jag vi har ett enormt demokratiproblem i den digitala sfären faktiskt. För jag pratar med en människa som är betydligt yngre än vad jag är. Och sa liksom att, men det här är helt vansinnigt. Alltså som typ, ja men du vet, som knappt kunde liksom förstå att de här människorna hade en radikalt annorlunda idé om hur internet skulle funka. Jag tror den dissonansen som finns där, den är nog svår till och med för oss att greppa ibland, för det är två helt olika verkligheter. Jag vet att våran partikamrat Mattias Bjärnemalm, han sa ju det att det stundtals var, alltså i och med att han jobbade ju dag och natt med det här eländet till direktiv. Och han sa att stundtals var det liksom svårt att jobba med en del av de drivande aktörerna för de saknade begreppsförståelse. Och så fort man försökte lära dem så var de inte mottagliga. Ja, just det. Ja, men alltså, orkar inte lära sig, orkar inte bry sig. Nej, det sa han bland annat om Axel Foss. Ja, just det. Jag minns också att han sa någon gång att de under en av förhandlingarna så var det en kille som sa, jag förstår att det här kommer leda till uppladdningsfilter, men jag bryr mig inte. Allting, ja, hur var det nu? Just det. Mattias var ju också med på ett förhandlingsmöte då inför direktivets införande, när Axel Foss sa mer eller mindre rakt ut att syftet med direktivet är att gynna upphovsrättsindustrin och att det spelar ingen roll om det innebär att vi får ett mindre fritt och öppet nät, för det är inte lika viktigt. Säger man något sånt, då etablerar man ju liksom en så att säga, eller det uttalandet etablerar ju per automatik en ganska rak konfliktlinje med en organisation som våran. Ja, jag vill säga, vi kan inte förhandla med honom längre riktigt. Nej, alltså Amelia brukar ju prata om det att ibland så liksom
så fallerar helt enkelt diskussionen på att man har absolut inte samma värderingar. Nej, men precis. Och jag menar, i våran värderingshierarki så ligger ju ett fritt och öppet internet i princip högst, mer eller mindre. Mm. Och upphovsindustrin, ja, om inte lägst så åtminstone ganska långt där nere. Ja, precis. Och om han nu har sagt så där, då har han gjort allt önskvärt, att han var våran diametrala motsats. Ja, precis. Nu vet jag inte vad han håller på med längre riktigt. Nej. Han var väl inte så där jättepurung, så att han kanske har dragit sig tillbaka. Ja, det är inte omöjligt. Men hur man än vrider och vänder på det, så är det ju ganska tydligt att det här lagförslaget, och alltså, vi kämpade tappert tillsammans med ganska många andra. Mm. Och det är ju lite snöpligt att veta att vi sitter i den här situationen vi nu sitter i, delvis på grund av att någon tryckte på fel knapp. Ja, precis. Det ska vi aldrig förlåta Sverigedemokraterna för. Nej. Det är mycket vi inte ska förlåta dem för, men absolut inte för det. Nej, och den kan man ju liksom... Alltså, jag pratade ju med en medlem i deras parti när jag var i Almedalen i somras. Mm. Som besökte... Han besökte våra seminarier och han var pratbar på många sätt. Vi hade många trevliga samtal. Men jag har väldigt svårt att se att han tyckte att den tryckningen var adekvat. Nej. Det var väl rätt många som var rätt missnöjda med den. Ja, och alltså, i många avseenden så delade ju den människan våran uppfattning om internet, brukar jag ju veta. Mm. Så att han borde inte vara jättenöjd i det här avseendet. Men det var ju slarvigt. Och jag kan också tycka, alltså, man ska verkligen inte förlåta det beteendet. Men jag kan också tycka att det är ett jädra dumt röstningssystem man har, där det är så lätt att göra fel. Ja, det är det ju. Men det betyder inte, alltså, att någonting är svårt, ingen ursäkt för att inte göra rätt. Precis, och Amelia brukar ju påtala det också. Hon brukar säga det att hon satt 3 år i parlamentet och aldrig röstade fel, därför att det var viktigt för henne att rösta rätt. Ja. Och ja, jag vet ju inte exakt hur det där går till, jag har aldrig suttit där nere, men någonstans får man också ha koll på att det här är en viktig omröstning, det här är en jämn omröstning. Ja, jo, precis. Om man nu bryr sig. Ja, men jag tror också att det, alltså, Mob sa ju det, att det var en ovanligt stökig omröstning också, och det är också en grej som skrämmer mig. Det var ju så himla mycket konstigheter som omgärdade det här. Mm. Vilket man bland annat kan läsa i Emanuel Karlstens rapportering och så. Mm. Och nu så sitter vi liksom med ett stympat internet som konsekvens av att ganska många människor, tror jag, inte riktigt fattade vad de gjorde. Alltså, de fattade nog vad de gjorde, men jag tror inte de kunde överblicka konsekvenserna. Nej. Medans då en vissa aktörer som förmodligen visste precis vart det här skulle landa, nu sitter och gnuggar händerna liksom. Ja, och i många fall så tror jag det är politiker som litade på lobbyisters ord som de kanske inte borde ha gjort. Egentligen fortfarande, tror jag, samma information gap. Ja. Jag tror på fullast allvar att det spelar väldigt stor roll om man är uppvuxen med det fria internet än om man inte är det. Mm. Men. Och där är ju lite skrämmande att vi faktiskt börjar få en generation som växer upp med ett mindre fritt internet. Ja. De som växer upp med totalt övervakat, instängt walled garden internet. Ja. Ja, det är väldigt stor skillnad på det internet som uppträdde när jag var barn och som du förmodligen liksom, ja, också klev in i, och det vi har idag. Jo, ja. Det finns ju fortfarande det här andra internet vid sidan om någonstans, mer eller mindre. Men det är inte alls så som folk upplever internet idag. Nej, det krävs ganska mycket vilja, envishet och speciella värderingar för att ta sig dit. Ja, man måste aktivt kliva bort ifrån plattformarna, det är det också. Mm. Och det, alltså, det ska jag beredvilligt erkänna, det gör inte ens jag alla gånger. Nej, inte jag heller. Det finns många problem att göra det. Ja, det är inte så lätt framförallt. Och även om man skulle göra det och gå till folks individuella bloggar och så är det mycket lättare att nå content via plattformarna. Mm. Apropå nudging liksom. Oh ja. Jag kan ju avsluta här då med tipsa om den här kulturskillnaden som är väldigt, väldigt väl beskriven i Snowdens nya bok. Permanent Record heter den på engelska, jag vet inte vad den heter på svenska. I allmänhetens tjänst heter den på svenska. Ja. För där skriver han om just hur internet var när han var ung.
och hur internet har blivit. Och hur övervakningssamhället är en fundamental skillnad. Ja, och det är det ju. Alltså det finns så mycket att oroa sig för, så det skulle man kunna prata om i en evighet. Mm. Men någonstans så är det ju, precis som vi sa, ja, om det blir i förra avsnittet nu, det här med att när alla misstänkliggörs av samhället, så leder ju det till en relation gentemot samhället som inte är hållbar. Ja. Och detsamma gäller ju liksom övervakning. Att när alla granskas hela tiden, och när ens online history mer eller mindre kan omvandlas till en social credit score, även om vi inte riktigt är explicit ännu. Det känns liksom som att nätet, som flera av oss hoppades skulle ta fram det bästa i människor, och som kan göra det om man ges det utrymmet. I den tappningen som det kommer nu, så tar det ju kanske snarare fram människans sämsta sidor. Ja, precis. Och det är ju djupt olyckligt. Det där är ju, ja, hur människor beter sig på internet är ju inte bara en faktor av vilka människor de är, utan också hur vi utformar de tekniska verktygen de har att använda. Ja. Och det där är ju ett helt enormt ämne vi kan prata om. Ja, precis. Det får bli ett ämne för en annan episod. Ja, jag tänker det. Är vi i hamn med den här episoden då, tycker du? Ja, det tycker jag. Jag känner att vi är färdiga här. Mm, toppen. Då så får vi väl säga att detta var ett avsnitt av Ett skepp kommer lastat, en podd från Svenska Piratpartiet. Och vi ses i nästa avsnitt. Hej då!